Hej Martina och Hans, vi är tillbaka med en ny astrologivideo. I den här videon ska vi titta på den norra Norden. Vi hade en tidigare video där vi pratade om den södra Norden som representerar vad vi har med oss och också upplevelser från tidigare liv. I den här videon fokuserar vi på den norra Norden. Och den norra Norden är en fantastisk och väldigt kraftfull punkt i vår karta som kan berätta så mycket om vår själsliga utveckling, och den visar också var vi är på ett sätt förutbestämd att ha stora själsliga upplevelser. Så vi ska titta på vad det innebär när norra Norden ligger i de olika elementen, men också vad det innebär om vi lägger till planeter, och så tittar vi på två exempelkartor. Så häng kvar. Så i den här videon ska vi prata om en viktig punkt i födelsekartan, nämligen den norra Norden. Och det är ju så att södra och norra Norden är två punkter i kartan. Det är inga planeter, utan det är två uträknade punkter som är extremt viktiga och som kan ge oss väldigt mycket värdefull information. Framförallt när det gäller vår själsliga resa under det här livet, men också vad vi bär med oss från tidigare liv och vart vi är menade att faktiskt gå rent själsligt i det här livet, under den här livstiden. Vi hade en video som sagt där vi pratade mer om den södra Norden, och som sagt, de hänger alltid ihop energimässigt, så egentligen så tittar man på dem tillsammans. Så när man pratar om den ena så pratar man på ett sätt indirekt om den andra punkten. Men vi fokuserar lite extra idag på den norra Norden. Och det är ju så att de här punkterna visar som sagt var vi är menade att ha vissa upplevelser. Det kan vara upplevelser kopplat med våran själsliga utveckling, inre utveckling, healing, andlighet och så vidare. Och beroende på var vår norra nord ligger i födelsekartan så kan vi se just stora teman. Så vi ska titta lite längre fram på exempelvis hur det ser ut när de olika, eller när den norra norden ligger i de olika elementen, men också vad det kan innebära om vi har planeter som ligger nära norra norden i vår karta. Och det är också så att vi har gjort en hel del astrologivideos förut, så om du är ny på kanalen och är intresserad av att lära dig astrologi och att tolka din födelsekarta, så har vi tidigare videos där vi pratar om många olika komponenter i kartan. Vi har också en video där vi visar hur du kan ta fram din födelsekarta. Det här är någonting som vi ganska ofta får frågor om via mail. Så vi har en video där vi guidar dig på astro.com där du gratis kan ta fram en karta. Så vi kommer lägga in en länk under den här videon i informationsfältet där vi också hänvisar till den videon ifall du vill titta på hur du tar fram din karta. För det är ju så att vår födelsekarta är ett magiskt verktyg, tycker vi, där vi kan få fram och se så mycket värdefull information. Vi kan läsa av energi, vi kan se stora och viktiga livsteman för vårt liv. Vi ska också nämna att vi har våran bok, Själslig astrologi med fokus på healing, andlighet och ljusarbete. Och i den här boken så beskriver vi noderna väldigt ingående. Så det som vi pratar om idag beskriver vi väldigt ingående i boken. Så i boken så tittar vi på alla olika tecken och vad det innebär just för noderna och vad det kan säga om våran själsliga resa och så vidare. Så i den beskriver vi noderna, men också allt annat som är viktigt att veta för att börja tolka födelsekartan. Så som sagt, den norra noden visar vart vi är menade att gå rent själsligt under den här livstiden. Så medan den södra noden visar vad vi har med oss mycket i vårt bagage och vilka gåvor vi redan har utvecklat, så visar den norra noden mer våran guide eller riktning framåt. Vad behöver jag utveckla i mig själv under den här livstiden för att expandera, för att få in mer ljus eller för att höja min frekvens och så vidare. Så det är ett fantastiskt själsligt verktyg som vi kan använda under vår andliga uppstigning. Personligen så fick jag otroligt mycket hjälp på min andliga resa när jag tittade just på mina noder i kartan, för att jag fick en sån djup förståelse för varför jag har varit kvar i vissa gamla mönster i livet, och det gav mig också en väldigt kraftfull riktning för vart jag behöver gå för att verkligen nå min högsta själsliga potential under det här livet.
Det finns också en stark synkronicitet runt noderna. Man kan kalla dem på engelska för destiny points, ödespunkter. Så vi har sett också när vi jobbar med klienter och även i vårt eget liv och familjemedlemmar och så vidare, så har vi sett att många gånger när vi har exempelvis transits med planeter som passerar våra noder i kartan, så kan det ske väldigt stora transformerande händelser i vårt liv. Så det är någonting som vi ser, att det finns en väldigt stark synkronicitet, och vi har sett att många gånger när det sker just väldigt stora saker i vårt liv, så är våra noder väldigt ofta kopplade på något sätt. Ett exempel är när jag träffade den här fantastiska mannen bredvid här. När jag träffade honom så hade jag en tydlig koppling med transits som passerade mina noder just i min födelsekarta. Och intressant nog, vi ska inte titta på det här idag, men det finns också någonting som heter composite chart, där man tittar på våra kartor och den gemensamma energin som den skapar. Och noderna var också starkt inkopplade i våran gemensamma karta. Så det är väldigt spännande saker man kan titta på också relationsmässigt när det gäller noderna. Så ja, och tecknet visar mycket vilka egenskaper vi behöver utveckla. Så om exempelvis några noder ligger i väduren, så innebär det att det är otroligt viktigt att vi under det här livet utvecklar just vädurens egenskaper, så som mod, ledarskap, att ta initiativ och så vidare. Huset visar mer själva området, alltså inom vilket område som vi är menade att ha de här olika upplevelserna, och var vi behöver lägga mycket fokus på själslig utveckling helt enkelt. Personligen jobbar jag jättemycket med några södra norden när jag tolkar kartor för mig själv och andra personer. Det har betytt enormt mycket. Vad jag ser mycket i det här, det är det att södra norden, precis, det kanske det du har med dig från tidigare liv, barndom och kunskaper du har och begränsningar såklart. Och norra norden är också där du kan ha din fulla potential och få utlopp för den. Och många personer har då en typ av rädsla ofta att gå in i sin norra nord. Det är obehagligt. För att se till exempel man har haft en södra nord på ett ställe och sen går man in i sin norra nord kanske i till exempel vädurens energi. Vad obehagligt. Hur ska jag kunna göra i det här tecknet? Det känns obehagligt. Hur ska jag kunna få fram det här? Och ju mer man vågar koppla av och gå in i sin norra nord, då förverkar man faktiskt sin sanning. Så att vi använder jättemycket också med vanlig healing på grund av att den säger så mycket vad du behöver jobba på för att hamna där. Men norra norden kommer inte självklart heller. Det är ingenting så här, bara jag bara går in i min norra nord imorgon och bara kör, utan det brukar bli väldigt, väldigt mycket saker som kan ställa till det innan man vågar gå in i sin norra nord. Och många personer gör inte det förrän de kommer lite senare i livet, skulle jag vilja säga. En annan anledning att jag är så mycket för det här med norra och södra norden, det är ju så att södra norden är det vi bär med oss från tidigare liv och barndom, medan norra norden är vår fulla potential. Och jag tänker också så här, om jag gör det jag ska göra med min fulla potential här på jorden, så kan jag föra med det sen till nästa liv, så att min södra nord i det livet får lite lättare. Jag har funderat mycket i de banorna. Så att jag vill få ut det mesta jag kan för mig själv, min balans, också relation till exempel med Martina och mina barn, men också att hjälpa personer i livet med sina kartor och med sin utveckling. Yes, vi tittar lite nu på några ord inom olika elementen. Och det är så här, Martina var inne på väduren och hon pratade lite om husen också. Men om man tar då ett element, det består ju av tre olika tecken med samma typ av element. Och vi börjar med det första, med vi tar vatten till att börja med. Och har vi vatten, så är det ofta att vi ska bemästra saker som har att göra med våra känslor. Så har du din norra nord i kräftan, skorpionen, fisken, så bara, hur ska jag bemästra mina känslor? Det är kanske en person som har känt det här är väldigt obehagligt. Det är väldigt svårt att bemästra det här. Att bara våga gå in och satsa på sina känslor, så kommer man hamna i den energi man behöver vara, till exempel i norra norden i vattentecknen. Har man eldtecken,
så kan det vara på ett helt annorlunda sätt. Och väduren, och sen har vi ju skytten, och sen har vi ju också lejonet då. Och det är att ta kraft, våga ta ställning, kanske gå ut med någonting, göra någonting på ett påtagligt sätt. Och det kan ju för personer som kanske har väldigt mycket annat i kartan som gör att det är obehagligt att ta plats och gör att det här blir jätteutmanande helt enkelt. Sen har vi den norra noden i lufttecken. Och lufttecken då, det innebär kanske att man måste tänka efter. Hur ska jag göra? Hur ska jag utveckla de här grejerna? Och när man använder den norra noden med lufttecken, så är det ofta att man ska bemästra kommunikationsförmågor av olika slag. Så det är också jätteviktigt. Jag rabblar inte upp de här för att komma ihåg alltid i huvudet vilka tecken det är. Men om man tar lite, bara nämnde de tre tecknen där, Martina. Lite så. Annars kan vi bara säga att det är luft. Så. Det är luft. Ja, vi nöjer oss med det idag, ja. I alla fall. Så. Ja, det blir jättebra. Och sen går vi vidare till jordtecknena. Och jordtecknena är att det handlar väldigt mycket om att bemästra, att jorda sig, att verkligen komma att manifestera saker, att få saker på plats helt enkelt, så blir det här jättebra. Och alla personer har det här lite olika. Och i mitt fall har jag norra noden i ett eldtecken. Och det innebär att jag ska bemästra det här, ta mig fram, att våga göra saker. Jag kanske spela in den här videon och säga hur saker skulle kunna vara för att hjälpa personen med sin utveckling. Men en annan person kanske har det i ett annat element, och så spelar det här ut sig på ett annorlunda sätt. Så det är lite kort om elementen. Om man tittar på det här med planeterna då. Är det så att man till exempel har en personlig planet kopplat till exempel med den norra noden, så skulle den påverka på ett ganska påtagligt sätt. Och vi ska ta de här fem personliga planeterna. Vi börjar med solen. Så skulle det vara så att du har norra noden i konjunktion med solen, nära solen, så skulle det vara att du ska hitta din identitet, att du ska vara autentisk, att du hittar ännu mer, förstärker faktiskt din sanning. Mm. Så de två tillsammans gör att det här blir jättekraftfullt och går den väg jag ska. Och är det på det sättet, så för mig är det tecken att man absolut inte, ja, man ska väl aldrig undvika den norra noden, men gå här för norra noden 100%. Om vi tittar på månen, så handlar det väldigt mycket om den kopplingen, om de ligger nära en konjunktion, att lära dig bemästra dina känslor, att kunna transformera känslor, att kunna förstå sina känslor, att vara i kontakt med sina känslor. Så det är också en sån här, känner du en person som har det här på det här sättet och inte riktigt har vågat möta dina känslor, bemästra dem, så är det verkligen ett tecken på att jag ska in i mina känslor och göra det här på bästa sätt. Och sen har vi Merkurius, som handlar väldigt mycket om uttrycket. Och har du Merkurius då i närheten av den norra noden, konjunktion med den, så handlar det jättemycket om att våga ta fram olika delar där jag vågar uttrycka det jag vill uttrycka. Man kanske har varit tyst om saker. Man kanske inte har vågat säga vad man tycker och tänker om livet. Men kanske också inom ett område som till exempel astrologi. Så att våga ta den här platsen med uttrycket som man känner är viktig. Vi tar Venus också då. Och Venus handlar mycket om relationer och självvärde. Och så har man Venus då nära norra noden, konjunktion med norra noden, så handlar det väldigt mycket om att titta på hur förhåller jag mig till relationer, hur är mitt självvärde. Ofta är det ju då att det behöver förbättras, självvärdet. Ofta är det så, när vi har norra noden någonstans, så är det ofta någonting som inte är utvecklat helt och hållet. Så hur kan jag utveckla mitt självvärde och hur kan jag jobba på det här med relationer till mig själv men också till andra personer, så att jag får en större harmoni. Det är ju så, när norra noden får vara i harmoni med planeterna, då blir det också den kraft man vill ha. Det finns en lag som heter
lagen om attraktion och också orsak och verkan. Det är så här, om man inte jobbar på sig själv, kanske på det sättet där man har sin fulla potential, då kommer inte heller attraktionslagen och lagen om orsak och verkan dra oss i den riktningen. Och då kan man säga, det här funkar inte. Nej, för det är ditt filvet som gör att det inte funkar. Sen ibland är det inte bara på en ytlig nivå, utan det är på en djup, djup energimässig nivå man behöver bemästra det här. Men som i det här fallet med Venus, att man verkligen tittar på det här med självvärde och det här med relationer. Och Mars då, det handlar ju jättemycket om Mars ligger nära norra Norden, konjunktionen med norra Norden, handlar jättemycket om den här vilja och inre kraft. Det kanske är att man har begränsat det så pass mycket, och när man har gjort det på ett sätt som inte är påtagligt, så kan det också skapa väldigt mycket hälsomässiga problem, energimässiga problem och ekonomiska problem och vad det än är. Och går man in med den här kraften, så kommer det här visa sig då i livet också, kartans uttryck, att man får mer balans. Så det handlar inte bara om nu ska jag ha lite roligt med kartan, utan det handlar ju faktiskt för ens hela liv, livsuppgift, också få balans med hälsoekonomi och relationer. Mm. Precis, om man kan titta på alla planeter, så nu tar vi bara upp de personliga, men det kan finnas som sagt även yttre planeter och även Chiron och så vidare. Men det var en liten introduktion bara för att visa just det här att planeter som ligger nära Norden har en väldigt stark kraft. De visar dels vad vi behöver, som Hans sa, utveckla och gå in mycket i och verkligen utforska. Och de visar också var vi ofta har kanske då någon typ av utmaning. Mm. Och väldigt ofta har vi sett att vi också stöter på olika typer av utmaningar och healingkriser, där vi mer eller mindre tvingas in lite just på den här resan med våra noder. Så det finns ofta en stark kraft, och vi dras in i upplevelser där vi faktiskt möter just de här energierna kopplat med placering av Norden, men också de här planeterna. Det kan ju till och med vara så att man har jättemånga planeter som ligger nära norra eller södra Norden, och då finns det såklart väldigt, väldigt mycket kraft och kanske mycket att jobba med. Mm. Så vi ska ta fram två stycken exempelkartor och titta på, så vi tar fram den första här. Så, här har vi första exemplet, och då har vi Kristina. Och det är ju så att det här är en påhittad karta. Det kan ni också se på datumet, därför att Kristina är född 15 augusti 2031. Det innebär att hon föds om 7 år. Så det här är alltså ingen verklig person, utan just det här är ett exempel bara för att visa hur det kan se ut. Så om vi tittar på den här kartan, så ser vi först och främst, vi ska absolut inte gå igenom hela kartan, men bara lite kort sådär, att ascendenten ligger i fiskarna, solen ligger i lejonet, i det sjätte huset, månen ligger i det femte huset i kräftan. Så om vi tittar här på den norra Norden, så ligger den punkten i skorpionens tecken i det nionde huset. Så titta så att ni hittar den, det ligger som sagt i hus 9. Och som ni ser också, så ligger planeten Mars också intill, väldigt tätt intill, det är bara en grad emellan. Så det innebär alltså att vi har Mars i konjunktion här med norra Norden. På andra sidan har vi också södra Norden som ligger i konjunktion med Chiron. Vi ska inte fokusera så mycket på det idag. Så om vi tittar då på norra Norden, till att börja med då, så ligger norra Norden i skorpionen. Så okej, det är ett vattentecken. Och precis som Hans var inne på, det innebär att det handlar jättemycket om att verkligen titta i vårt inre, att verkligen komma åt det här djupaste. Skorpionen är också det mest djupa, det mest transformativa, djupgående vattentecknet i zodiaken. Så när vi har norra Norden i just skorpionen, så handlar det jättemycket om att komma under ytan, att titta på sånt som vi kanske inte riktigt har varit medvetna om. Nionde huset handlar jättemycket om våra trosystem, eller vad vi tror på, vad vi tror och känner är sant för oss. Och det nionde huset handlar jättemycket om vår inre sanning. Vad är min sanning om mig själv? Vad är min sanning om livet? Vad är min sanning kring andlighet exempelvis? Så om vi tittar på de delarna först, så kan vi se just att för Kristina så handlar det jättemycket om att verkligen komma under ytan och gräva djupt i sig själv för att hitta vad som är hennes
sanning i det här livet? Vad tror jag på? Vad är det jag tror på som jag verkligen står för, oavsett vad andra människor kanske försöker intala mig eller vad andra människor tycker och tänker? Så det handlar jättemycket om att hitta sin egen djupaste sanning för Kristina. Och då när Mars ligger här bredvid, Mars som sagt representerar mycket just vår vilja, vår viljestyrka, vår förmåga att ta oss fram, vår inre kraft. Så när Mars ligger i konjunktion med norra Norden så handlar det om att det är just de egenskaperna vi behöver utveckla mycket i det här livet, och förmodligen så kan de vara underutvecklade på något sätt. Så vi kanske har vuxit upp i en familj eller en miljö där vi inte har kunnat säga vad vi tycker, vi kanske inte har kunnat vara rätt fram, vi kanske inte har kunnat vara spontana och visa vad vi vill, utan vi kanske har fått hålla igen lite grann. Så då är det otroligt viktigt att vi jobbar extra mycket med de kvaliteterna och de egenskaperna där vi tittar på vad vill jag, vad tycker jag, hur kan jag ta mig fram, hur kan jag utveckla min viljestyrka och också min integritet. Och tittar vi också på ascendenten igen här som ligger i fiskarna. Vi har också sett att när man har just ascendenten i fiskarna så kan det ofta vara just att vi har vuxit upp i en familj där vi har fått gå in och vara just lite flyktiga, lite diffusa, kanske hållas lite i bakgrunden. Fiskarna är ett väldigt känsligt, ett väldigt inkännande tecken, så det innebär ofta att vi har fått gå in och vara just väldigt anpassningsbar, väldigt inkännande under uppväxten. Så många gånger så kan vi se att olika teman man förstärks väldigt mycket i kartan. Men så för Kristina är det jätteviktigt att verkligen titta på skorpionen och utveckla de egenskaperna, titta på Mars och se hur hon kan utveckla de egenskaperna, så kan hon komma jättelångt. Och i det stora hela så handlar det jättemycket om för Kristina att verkligen bygga upp en stark tro kring vad som är hennes inre själsliga sanning under den här livstiden. Yes. Och vi ska nu ta fram nästa karta, så vi tar fram den här. Och den här kartan också är ett fiktivt exempel, men de är släkt till Ulla exempel den här gången. Så vi har Ulla, Kristina exempel och Ulla exempel, så de är släkt. Varför vi gör på det här sättet, vi har kartor som vi tycker liknande här, så brukar vi ändra lite bara för att det ska bli spännande att göra på det här sättet. Om vi tittar på den här kartan då, så ser vi, om vi har det klassiska, så har vi solen i lejonet nere i femte huset, vi har månen i det tolfte huset och i fiskarna, och ascendenten är i väduren då. Och den norra Norden är i det sjunde huset i vågens tecken. Och det här får vi ganska ofta. Det är väldigt intressant. Då har man sitt ascendenttecken. Ibland så tänker man ascendenttecknet, det är det som har skapats under en uppväxt. Det är det som tar mig framåt, det jag visar utåt. Och det är ju sant på många sätt och vis. Men i det här fallet så kan den här personen, det är sin södra nord, vara utåtriktad, agera, vara i sin kraft, skapa mod och sådana saker. Det är någonting som kanske för den här personen kan komma ganska självklart. Så den här personen ska lära sig då att gå in i sin norra nord, som inte är sitt ascendenttecken, utan ligger i sjunde huset i vågen. Så det kan vara så att den här personen behöver lära sig det här, väga in mellan olika personer. Vad vill jag? Vad vill andra personer? Hur hittar jag en balans? Jag gör det som är rätt för mig, men också är balans med andra personer, så att det blir bra för alla parter. Och det är ju alltid ett spel mellan då det som ligger i södra och norra Norden, för de ligger ju mitt emot varandra och spelar ut varandra på ett ganska påtagligt sätt många gånger. Så att den här personen, men hur kan jag agera, hur kan jag göra saker, det är min kraft, men ändå att det blir en balans med andra personer. Det kan vara så att man absolut tittar på det här med anpassning, jag inte går in i anpassningar efter andra personer, att jag inte är bara hur andra människor tycker jag ska vara. Och det här kan också vara i relationer, så att man inte blir en person som hela tiden är
ja, hur ska jag vara i den här relationen? Vi har Chiron precis bredvid, och vi har också sett det här när Chiron ligger precis bredvid den norra norden. Jag har sett ett par exempel i alla fall. Då är det ofta stora, stora utmaningar som visar sig i något typ av uttryck. Det kan vara rent fysiskt men också känslomässigt. För Chiron är ju the wounded healer, och när man då omvandlar det här och går in i den här kraften så blir det the healer. Så det kan man se på personer som ibland kan vara ganska på ett sätt utanför samhällets ramar. Och samhället kan tycka, nej hallå, du är utanför ramen. Men det är så rätt för den här personen att vara i den här situationen. För att lära sig det de behöver göra i det här livet. För att ta det in eventuellt då i nästa liv. Det man också kan se på den här kartan, det är att det här skapar, om ni tittar i mitten, så skapar det en fyrkant. Det kallas en Grand Cross med röda streck. Och Grand Cross är en stor, stor utmaning på grund av att det är det ligger ett element i varje hus och tecken, så att i det sjunde huset så är ett element, och det tionde ett element, första och fjärde, och de kämpar lite med varandra. Så det blir lite så här, hallå hallå, vad ska vi göra här? För den här personen skulle jag säga att det är så pass viktigt att gör man ingenting här så kan det bli riktigt riktigt kaotiskt. Det kan bli så här ett frisläge man inte vet hur man ska hantera livet. Så folk som har de här, vad man kallar Grand Cross, så handlar det väldigt mycket om att agera ut det här. Att verkligen agera ut det här. Och i det här fallet, norra Norden skulle jag säga, skulle kunna vara en situation där man verkligen agerar ut det här. Men också i det tionde huset som är ett jobbhus också. Ett hus för att agera ut sin livsuppgift. Så här finns det så mycket att göra. Vi ska inte gå in mer i det om inte Martina har något att tillägga med det här. Men det finns så mycket att göra med denna karta. Men norra Norden, den ger en indikation på vad som skulle kunna behöva hända. Mm. Absolut. Och avslutningsvis bara säga det, att vi ser ofta just personer som har södra Norden eller norra Norden i första huset, vilket innebär att de ligger i första och sjunde huset, vilket är relationsaxeln i kartan. Så oavsett om du har södra Norden i första eller sjunde huset, så innebär det att just relationer är ett väldigt stort tema där du kan behöva titta just mycket på hur du kan, som sagt, komma fram själv men också hitta balans, den här finjusteringen i mötet med andra människor. Så vilket som sagt såklart kommer innebära att du kommer säkert också uppleva en del kriser just med relationer, för att du ska få möjlighet att verkligen förstå vem du är i förhållande till andra människor. Så, ja, men det här var vad vi hade idag, och vi erbjuder, vi har ju sagt vår bok, vi har vår utbildning inom astrologi som börjar i höst igen. Det kommer finnas information under i informationsfältet, och vi har också en skriftlig vägledning inom astrologi som vi har som erbjudande den här veckan, så den kommer vi ha, ja, någon vecka ungefär framåt, och sen har vi lite annat smått och gott också inom astrologi. Vi har ju exempelvis astrologiska telefonsessioner där vi tittar på din karta och där vi tittar på hur du verkligen kan använda din karta för att läka. Det kan handla om jobb, hälsa, relationer, inre utveckling eller i princip vad som helst. För det finns jättefina delar man kan titta på för att verkligen se hur du kan komma mer i kontakt med din samma energi helt enkelt. Så det finns också kombinationsskriftligt på samtal. Det är någonting jag älskar personligen. Jag tycker det är så kraftigt. Skriv gärna i kommentarsfältet allt vad som händer med era kartor och så här. Uttryck. Det är spännande för andra personer. Och det här kan betyda enormt mycket för människors utveckling. Så underskatta inte att det är värde att ni skriver någonting. Och jag måste säga det till Martina. Jag tycker det är så fantastiskt att få göra dessa videos med dig. Och astrologi, växa med astrologi med dig och ta mig framåt på min livsresa. Och för att göra det här tillsammans med dig, och vi har ju vår composite-shirt som skapar så mycket spännande. Jag är bara wow i hela det här, och jag älskar dig så mycket. Mm. Älskar dig. Du är helt fantastisk. Och ja, vi ses igen i nästa video. Ta hand om er. Ha det bra. Hej då. Hej.